The Hunter Lawrence, Carl Webster and Jet Lawrence. Australia then represented by Hunter Lawrence, Carl Webster and Jet Lawrence. Everybody's healthy. A long year. First time on a 450 at Motocross of Nations, which is cool. So yeah, just looking forward to it. Honestly, see a bunch of familiar faces, old friends and stuff. It's cool. You get good memories from when we were here and the track looks unreal. So yeah, I'm excited to race. Yeah, I'm definitely hoping I'm going to enjoy it a lot more than the 250. I wasn't able to do my stuff because I was tiny and I sucked. So I'm definitely looking forward to it. Should be good. Hopefully we can just get some good starts and have some fun. All the best for Team Australia this weekend. Imorgon kommer det vara klockigt. Jajamän, det blir ju lite nytt. Som sagt, det kändes lite konstigt först att åka hit utan att köra. Men Turesson är ju huvudcoach och sen ska jag assistera lite grann. Och, ja, jag har varit med och kört många gånger själv så hoppas att jag kan bidra med något positivt. Ja, men tanken är väl att Filip kommer vara i pitlane då och sen kommer jag röra mig ute vid banan där och försöka ge förarna lite information och om jag ser någonting så informerar jag och sådär. Inte sätta för stor press på sig själv men sen samtidigt suga in hela atmosfären och vända det till något positivt. Och det gäller att vara med direkt från början. Det är rätt så gött på lagvem att det är en lång träning så man hinner köra in sig redigt på banan och sådär. Och sen gäller det bara att släppa ut och dra. Försöker bara först och främst hålla grabbarna på bra humör, tänka positivt liksom och försöka titta på som sagt vad resten av storgrabbarna gör ute på banan och se om man kan bistå med något ute på banan, olika lite spårval som sagt. Och annars har jag då även Filip Bengt till min hjälp så att vi kommer ha väldigt bra liksom, samarbete, att han kommer vara ute på banan och röra sig lite. Jag kommer hålla mig mer i bandepån den här helgen och liksom förmedla till förarna lite det vad Filip ser ute på banan. Så att det, och sen så som sagt vara en allt-i-allo, försöka hjälpa och bistå mekaniker och förare och laget i sig så väl det bara går. Thank you.
Fernandez para España. Será España quien lo mosquete. Faster this year, charging. There's Renault. Renier's on the corner now. Oh, nej, men jag tycker min dag var rätt så bra faktiskt. Jag var ju sexa i morse på warm-up och så jag hoppade quaddarna också. Det var en grej som var lite nice. Jag tror, jag vet inte om det var någon annan som gjorde det. Racet, rätt så bra start ändå från 31 plats. Jag varit väl runt, jag vet inte, 8 kanske i starten eller något. Och så gick jag mål som 9. Så ja, men jag tycker det var bra. Ja, det är jag nöjd med. Körningen var inte så bra då. Jag gjorde lite miss med fjärringen så där, så jag hade velat gjort lite annorlunda där, men ändå stabilt hit. Synd att vi inte fick ihop det med laget.
Lite oflyt för Arvid som vurpar där lite, och Alvin gjorde det bra, det han behövde göra, men hojen stanna. Ja, sjukt tråkigt. Vi får ladda om till B-final nu istället imorgon mitt i, jävligt tidigt imorgon mitt i. In blue and... Ja, summering av helgen, inte speciellt bra, såklart, men jag tycker väl personligen att jag har fått till en hyfsad helg i alla fall. Jag var nia igår, jag var snabbast i morse i B-final warm-upen då, och sen tog jag starten i hitet och så fightas lite med Natski där, ledde väl resten av hitet till sista varvet, och knöt jag fram hjul i någon mjuk landning så jag kraschade. Sjukt slarvigt av mig. Väldigt besviken över den. Jag gick i mål som tvåa ändå. Tyvärr så verkar det som att hade jag vunnit så hade vi inte kvalat in ändå. Så det kanske inte hade gjort någon skillnad, men det var ändå sjukt tråkigt. Lite stolpe ut med en bike som stannade igår. Arvid hade någon vurpa där, det var synd. Han gjorde det bra fram till dess. Han kraschade idag lite hårdare. Det var också, det var synd på den. Men vi har gjort det vi kunde. Det är inte godkänt någonstans. Så det är ju inte ens kör final. Det är katastrof igen. Men ja. Det var synd på biken igår där. Det var riktigt synd när Alvins hoj stannade. Han gjorde det han skulle och vi hade tagit oss vidare med det liksom. Det hade räckt. Ja, oflyt. Vi får vara agera publik idag. Lite dålig stämning här för tillfället. Vi hade hoppats på mycket mer. Men vad ska man göra? That's it. Då står vi här i vanliga kläder, inga racekläder idag. Riktigt tråkigt faktiskt, man har sett fram emot det här länge och sen går allt åt skogen liksom. Riktigt oflyt igår, fick stenskott på döda knappen och biken stannade. Inte så mycket att göra åt det, bara riktigt oflyt liksom. Så det blev B-finalen och vi gick väl in för att försöka ta oss vidare liksom, men det blev en liten krasch för mig i starten, så var ju liksom dåligt iväg, körde upp det så gott jag kunde, glasögonen började imma lite där på slutet, vilket gjorde att jag fick lugna ner mig lite grann, och sen Isak drog någon krasch där på sista varvet, så det allt gick emot oss helt enkelt, men vi har väl ändå gjort vad vi kunnat liksom, men det känns skit och svika alla, hela laget som är här och alla svenska fans liksom, så att riktigt tråkigt. Jättetråkigt. Det blev ingen final efter B-finalen.
Jättetuff helg för både mig själv och hela laget. Jag har väl mest spenderat tid på backen och inte på hjulen. Inte alls min helg. Jag vet inte, det stämde inte alls tyvärr. Och jäkla oflyt med både Isak och Alvin där med startkrascher och vurper och sådär. Så tyvärr vart det inga finaler. Det är jättetråkigt och det känns skit just nu. Yeah.
make it world first. Motocross. There we go. There we go. Nice up. Bravo. Muncher and Jet coming in amongst it. And get me going. Here we go.